Mats Hedenström kungligt på läktaren, men inte kungligt på isen, i alla fall inte i form av poäng. En poäng dock, vad tar vi med oss positivt från det här som ordförande? Ja, det är ju en stark moral att vi kommer igen. Det är ju det som är svårt med de här matcherna, som skiljer de här, som jag ser i alla fall, från serielunk, om man får säga så. Det är väldigt svårt att komma igen om man hamnar i ett underläge. Det såg oerhört dyster ut när Västerås hade 2-0. Det är starkt. Det är starkt också att vi replikerar när Västerås gör 3-2 rätt snöpligt, när vi har totalt grepp på matchen, även om det är ett fantastiskt vackert mål som Albrandt gör. Men det är klart att jag är besviken. 46-14 i skott ska ju resultera i mer än en poäng. Det tror jag vi alla känner, men... Ja, det är ju bara att ladda om. Det är ju liksom inte så mycket tid mellan matcherna här, utan vi får ju börja nu direkt och ladda för SSK borta på söndag. Roger Melin sa att AIK hade en press på sig att ta den här segern, och många fans har glömt bort att Västerås är faktiskt ett bra lag med många individuella skickliga spelare. Hade vi glömt bort det någonstans och koncentrerat så mycket på Södertälje och sen Leksand direkt hemma? Nej, det tror jag inte. Jag tycker inte att det känns så. Det fanns nog en viss nervositet, vilket kanske inte är så konstigt. Man ska ju komma ihåg att vi har ett ganska ungt lag, och de flesta spelarna har ju inte varit med om den här typen av situationer tidigare. Men totalt sett så genomför vi ju en bra match. Men det är klart att vi måste väl rannsaka oss själva. Det är klart att 14 skott, 4 insläppta mål, det är lite mycket. Hej, nog lite där. Som sagt, i mål såg jag så lite fladdrigt ut ibland. Och Dick Ternström tillbaka och med ett ömmande knä. Hur pass viktiga är de egentligen för oss, att de ska vara i riktig hög form? Nej, de är naturligtvis jätteviktiga. Så är det ju. Det är ju två av lagets nyckelspelare. Så att självklart betyder de mycket för AIK. 6100 personer på läktaren. Jag hade trott att det skulle vara lapp och luckan idag. Vad betyder dessa människor nu? Varför är det inte fullsatt först och främst? Ja, det skulle du inte fråga mig om, höll jag på att säga. Jag trodde också att det skulle vara lite mer. Det var mer sålt, vilket verkar lite lustigt. Antingen så är det ett antal människor som har köpt biljett men som inte har kommit hit. Eller också är det ett antal som har köpt biljett och återlöst den, vilket ju tekniskt är möjligt att göra. Jag vet inte om det är svarta börshajarna som hade laddat upp och sen insåg att de inte kunde sälja dem. Men det är klart att det är lätt att vi drar iväg. Alltså 6100 personer är en ruskigt bra publiksiffra. Om vi tittar när vi senast spelade kvalserien, så hade vi visserligen matcher mot Leksand, om vi tittar tillbaka några år när vi då åkte ur. Men med undantag av den så har vi inte varit i närheten av en sån här publiksiffra, en kvalserie på många, många år. Så det här är en bra siffra. Och den lär bli ännu bättre på onsdag. Men det är klart att jag hade gärna fått vara 2000 till idag. Självklart är det så. Ekonomiskt, vad betyder det här för AIK Hockey? Nej, det är viktigt. Kvalserien är jätteviktig. Och de två första matcherna är ju hemma, om vi får säga så. Sen handlar det naturligtvis om att ta poäng. Det är jätteviktigt att vi presterar och både spelar bra, vilket jag tycker att vi bitvis gjorde idag. Långa stunder spelar vi riktigt, riktigt bra. Men att vi också tar mer kanske än en poäng på hemmaplan. Det behöver vi nog göra framöver. Så att jag ser ju gärna 3 pinnar på söndag. Det måste ju tillstå. AIK Hockey har en strategi inarbetad för att ta sig upp till elitserien så småningom. För nu är målet ta sig till elitserien och inget annat. Ja, men alltså, det är klart, är man en kvalserie finns det ingen anledning att sikta på något annat än att vara 1 eller 2. Det är ju givet. Så att, det är klart att vi ska upp i elitserien. Jag menar, vi ska försöka komma 1 eller 2 i serien, och det bedömer jag att det finns mycket goda chanser till. Tar ni Södertälje på söndag? Ja, du kanske ska fråga dem som ska spela. Men om du anbefaler mig på läktaren, höll jag på att säga, jag kommer ju sitta och sjunga så mycket jag kan. Nej, men jag tror att det finns en god chans. Jag tror att det var rätt bra att SSK vann matchen idag också. Så kan vi få chocka dem lite grann där nere. Beordrar de att vinna, ordföranden? Nej, det är inte riktigt sånt jag ägnar mig åt. Men jag kommer göra vad jag kan för att laget ska få så bra förutsättningar som möjligt. Kör hårt, Mats. Det ska vi göra.